kanske har sagt det. Ingen aning. Någon är uppe till vänster, såg inte vem. McCree siktar mot dig i vänster tunneln, kolla nackan, det går ut. Jag behöver healing. Kom ut, kolla. Jag går på sen jätte. Går upp i vänster tunneln, någon är uppe i vänster tunneln. Ja, Reaper ovanför oss i vänster nu. Reaper nu ovanför till vänster, han kommer hoppa ner i ryggen så. McCree dead. Sinjata död. Ja, oh, Reaper noll. Mercy död. Reaper in i vänster tunneln, neder. Sorry död. Han är nere inne sen. Är det ostelottat oss eller oss är från killet? Precis. No. Fast man får healing, man stoppar payload. Det är nice. Oh. Nice. Ja, ulti. Så får man sen när matchen är klar. Go the healing, payload. Healen är inne till vänster. Kom tillbaka, kolla. Långt, ja, tossar ulti. Ska vi bara köra för att forsa deras Zenyatta? Vänta, jag måste veta vad Zenyatta är först. Han är där uppe. Okay, uppe vänster, plus healing. What the fuck? Reaper såg mitt på payloaden alltså. Rätt skap. Healat. Jag måste rädda binda. Jag är tvungen att rädda binda där. Okej. Jag kommer nog dra min ult. Jag drar nog min ult om de pushar ut. Inte ni kan hålla dem där uppe. Mercy där inne, men jag kan inte gå. Reinhardt kommer, Apa kommer. Kahala, han rejer. Honom på payloaden så vi kommer framåt. Nej, aporna ett HP, ett HP, ett HP, uppe. Han hoppar bort. No! Lån, men herregud. I will not falter. I will not nice falter. Sen är där uppe, han hoppar ner med ulten. Into the iris. Ultar de på honom. Kom igen, ta dem nu. Apa på side. No. Bra, ta checkpoint. Så ja. Jag har snart ultit alltså. Monstersur jävla alltså. Man kan Reaper ryggen. På nu, han har ingen HP. Åh, vad låg upp, jag vet inte, han dog. Snyggt skott sen. Sorry? Snyggt skott. Den är slutet, han hoppar. Det är bara skåpa in för fan. Ja, men det var nice. Han har långt på. Ja, kör bara. Jag har ult om 5, okej. Okay, nej. Ja, de har ingen mer stress i alla fall. Hon är så jävla utspritt då. Helvete. Blir inte sagt. Bra. Åh, oh, jag fick upp en fuck. Skulle ha ultat där. Ja, de tog tre ult. Det är chill. Jag hann inte trycka. Ja, min ult när vi kommer också. Rannas och Njata och Reaper. Just regroup. Understood.
Ja, jag tror vi har det här nu. Jag har snart ulti. Jag har väntat till dig då, kolla. Och så är jag ju skjut. Skjut på skölden, skjut på skölden. Ta ut deras mörse, kolla. Kan ni ryggen? Kan ni? Hora. Båda healersna är döda. Fuck. Nej. Och kan ni lycka? Ja, men han är bara så låg HP. Jag trodde jag skulle komma. Sorry. För det är väl typ är en och en halv, två sekunder. Men de måste ligga för att ulten ska bli borttagen. Ja, det är säkert. Men jag tänkte jag HS här med tre kyrkan. Så där kyrkan. Det är säkert. Men vi vinner det till chill. Det fick jag i alla fall. Det var det viktiga. Mm-hmm. Frågan är, ska jag dra en May eller en Krig? Alltså, om Andrea lirar en Krig så kan du lira en May. Så har vi mycket kontroll på marken. Mm, det är sant. Och har de för så får dollskötter. Och då behöver inte jag spela med, eller ja, binder för bra och ge ut det på. Så ska jag Mercy eller Zenyatta? Jag kör Zenyatta. Eller kanske köra Mercy, jag kan köra Mercy första sajten. Eller ska vi köra en av Mercy? Mm, nej, vi behöver Zenyatta. Fågel. Ja. Jag tror du behöver gå och kira lite astromedicin. Alltså. Lite tunga. Här var jag så att jag värderade våra sittstunder. Alltså. Nej. Fan, kolla, min gubbe är fan broddar under klackarna. Alltså. Det är bra när det blir vinter. With the Varus, with the Widow. Oh, Mercy. Mercy loss. Två tanks, bro. Båda tanks kommer bakom tror jag. Klarar ni där borta eller? Jag är fortfarande på att fåga till honom. Här borta är det chill alltså. Jag är bara kolla. Vet du, vi hade två tanks på fåget, jag är tvungen att heala honom alltså. Han var galet här alltså. Det är på gruppen. Bakom mig. Reaper död. Hej! Eller slagg. Alla vi dog på igen. Ja, ah, slår vi sig. Men ja, spå dem resten. Mercy dead. Ryan bakom. Ryan bakom, hör vi! What the fuck? Jävlar vad det gjorde ont.
Ja. De har ju... Ja, nej, det var inte. De har ju triple tanks, vi kanske ska smacka in en Reaper. Reaper. Ja, ska jag ta dem? Ja, gör du det. De har ju ingefär och ingenting sånt. Försök chilla med din ulti, Jakob, tills att de drar sig in också. Ja. Jag fick lite panik där då, det. Jo, men... Det var inte meningen. Ja, jag vet vad det är. Så kan testa pion. Och dra inte om inte dra diva sin så är det bara chilla. Om det är så att du inte har möjlighet att ta ifrån. Reapern inne i PC Mac. Reaper bakom, Reaper bakom. Nä. Och så kommer LOL att jag fick gärna sen det. Ja, jag kan inte göra något. Det är bara att göra om checkpoint, kan inte göra någonting. Backa, kolla någonting i det. Det sa jag nu. Nej, jag har domen kanske kört sånt. Vi är en minut på oss defendare, kom igen nu. Jag har ult. Men när jag står så nära, alltså nära payloaden och väggar och skit, då måste jag ha hjälp. Jag kan inte stalla helt solo. Jag får hjälpa att hålla honom. Diva kommer vänster. Jag kommer meja ner Reinhardts sköld nu i början. Han är redan låg. Det är alla från varsitt hållet. Ska jag dira kolla? Det kan jag. Stanna Reaper också. Reaper nästan död. Bra stålat, Karlan. Alltså, Bastion för King's Row. Fy fan vad kul det är, så svikt det. Jag är död. Det är bara backa, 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 backa. Kunde inte bli stunnad. En gul, Men vi höll typ en minut bara på det där, liksom. Ja. Kör Reaper, gå inte själva nu. Vänta, de kommer ändå inte hinna fram. Binda, wait for us. Wait for us. Divan är nära. Hur långt är du från ult då? 16% bara. Alright, då drar jag den ut här ni kanske. Ja, vi måste ut nu. Ja, jag är inte framme. Ni kan gå före. Nej, men då får vi köra för Drop down, vi leder. Det är på sajten vi ska där, för jag har ulti. Jag har ultar. Fitta. Bra, Jarko. Rip i ryggen. Möter dem med min ulti nu.